Den ska ner till tvättstugan. Okej, glöm inte tvättmedlet. Jag har med mig, älskling. Hej då. Ta det lugn, idiot. Jag trodde du var död. Jag skulle kolla om du levde. Fan, du skrämde livet av mig. Inte ens drömma, Fred. Hej. Vad händer nu då? Hissjäveln har stannat. Jaså? Fan jävla husägarna, de fixar ju aldrig detta. Kan det vara det här förut? Ja, ja, det har hänt. Det är inte första gången. Jag vet, det kommer att se det händer. De här jävla idioten, de tar ju sönder allt de rör. Ja, det har du rätt. Men vad är vi nu då? Det finns ett nummer här. Jag har inte med mig min mobil. Har du telefon? Vi har en lite batteri kvar, ska jag säga. Ja, den är död. Fan också. Hallå! Kompis. Hissjäveln! Det är inte lönt att banka. Det är kväll ute, det är ingen som hör oss. Jag hoppas på att frugan kommer ner. För hon kommer vara orolig. Så. Får vi hjälp? Vi väntar tills någon kommer hit, va? Jag hoppas det. Förresten, vi har inte presenterat. Albert heter jag. Jag heter Manuel. Jag har sett dig då. Jobbar du utomlands, eller? Ja, jag jobbar som pilot. Vi har ett hus där båda vid havet, va? Men jag är här ibland när jag jobbar sent, så sover jag. Aha, du jobbar som pilot. Ja. Ni tjänar feta löner. Jag har ett hus också, men vi bor här när det är dåligt väder. Ja, men det är bra. Ha lite alternativ, njuta av livet. Vad jobbar du med? Jag jobbar som handledare på arbetsförmedlingen. Ja, kul. Jag var och lyssna. Lyssna. Ni måste vara jättelyckliga. Jag vill också ha ett jobb. Jag vill också ha ett hem. Jag vill också ha en fru. Jag vill också ha ett barn. Men titta på mig. Vad har jag? En påse. Här är allt vad jag äger. Visst, tänker ni, när ni ser mig. Han är dum. Han vet ingenting. Han får skylla sig själv. Han har valt att leva så. En vanlig uteliggare. Jag har inte valt att leva så. Jag har blivit tvingad. De flesta hemlösa i världen som var ute i kylan av någon anledning. Det finns inte lycklig uteliggare. Det lovar jag. Vad har hänt? Jag har säkert berättat för 100 människor mitt livshistoria. Och det har inte skett något förändring i mitt liv. Det kommer in i det örat. Och ut från det andra örat på de här människorna. Men vänta, vänta med det. Vänta, jag har en rak apparat här som du kan få låna den om du vill. Så ja, varsågod. Jag är nyfiken. Jag vill verkligen höra din historia. Vad är det som händer med dig? Vill du verkligen höra det? Vi har ändå så ingenting att göra. Vi sitter ju fast i hissen, så du kan lika gärna berätta. Varför har det blivit ju så för dig? Hur skulle ni klara om ni förlorar barn, fru, hem inom 5 månader? Hur
Kan jag tala om för er? Då hade ni suttit i samma plats. Men då hade ni inte varit oroliga att hissen har stannat. Jag hade ett bra jobb. Jag var vd i en fabrik. Jag hade en fru som jag älskade mest i hela världen. Maria. Vi fick en dotter som vi döpte till Linda. Vi bodde i en stor villa. När allting gick bra för oss, då började skitet. Fabriken som jag var vd i gick i konkurs och jag blev arbetslös. Samtidigt som min fru fick en dödlig cancer. Jag hade inget lust att hitta ett nytt jobb. Jag ville inte förlora en enda minut med min fru. Hon skulle dö inom 5 månader, enligt läkarna. När min fru dog, då kom socialen och tog mitt barn. De sa att jag var inte lämplig som förälder. De tog min lilla Linda, min sista hopp att leva. Min lilla dotter. Mina vänner hjälpte inte mig. De hörde inte av sig. Ingen som stötte mig. Vill inte leva längre. Jag grät och sov. Och väntade på min död. Jag började tigga pengar till att köpa sprit. Alkohol blev min nya bästa vän. Jag drack och drack. Bara för att glömma min hemska händelse. Jag ville bara dö. Jag vågade inte ta livet av mig. Så kom det till. Jag blev hemlös. Uteliggare. I mina tankar jag vill göra så mycket. Men kroppen har sagt stopp. Jag har ingen kraft. Jag vet att min fru är död. Hon kommer aldrig tillbaka. Men en sak jag vet och drömmer varje dag. Att få ett riktigt jobb. Sen få tillbaka min dotter. Sen kommer jag att hjälpa många hemlösa i hela världen. För nu vet jag verkligen när de sitter ut i kylen. Av någon anledning. Inte som jag trodde innan. Och som de flesta människor tror. Det som hände mig kan hända. Vem som helst. Ursäkta mig. Vad är det du heter? Danny. Danny heter jag. Hörre. Mitt namn är Albi. Och jag vill verkligen hjälpa dig. Jag vill att du ska få din dotter tillbaka. Och du kommer få låna min lägenhet. Och du kommer bo där tills du hittar. Danny. Manuel heter jag. Jag lovar och svär, jag kommer göra allt för att du ska få ett jobb. Jag trodde verkligen inte. Men det finns fortfarande sådana människor. Som vill hjälpa oss. Uteliggare.
Ja, men äntligen. Har ni problem med honom? Nej, vi har inga problem med honom. Han är bara säker. Vi låter honom ut så fick jag höra. Mat där in om ni vill ha. Här är det bara att ta det. Hejsan, mitt namn är Max här. Vi kommer från TV. Hallå, hallå. Hejsan, Danny. Danny Engelsson. Precis. Vi har hört om ditt engagemang då för de hemlösa. Så vi tänkte fråga, vad är det du gör här idag? Någonting? Ja, tack så mycket. Jag brukar komma här varje dag efter mitt jobb och ge lite mat, dricka till de här fina människorna. Okej. Och hur börjar allt detta? Jo. Jag börjar med att tacka Gud, Albin och Manuel, att jag fick träffa min dotter igen. Jag har lärt en sak, allt i det här livet har mening. Hissen stannar för att de två grabbarna skulle hjälpa mig till ett vanligt liv. Meningen till allt det här är när du ser en människa som bär det här. Hjälp du också, om du har möjlighet. De behöver verkligen din hjälp. Så tillsammans, vi kan minska fattigdom och hemlösheten i hela världen. Tack. Stort tack. Tack. Ja, men då tackar vi först då. Ja, tack så mycket. Tack, ja. Hej då. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Lyssna nu, den här låten går till er, där ute mina hemlösa vänner. Sitter här och skriver några rader till de fina människor som ligger där ute i minusgrader. Blodet är knas, inget hem att dra till. Den här smärtan och känslan har blivit vanlig. Kikat hemifrån, var tvungen lämna allt. Ligger i en park, dåligt väder, iskallt. Jag tänker på er varje dag, hur jobbigt och tufft ni har. Det gör ont i hjärtat, jag kan inte ändra på något själv. Därför är jag ett vän, och jag hoppas på det bästa min vän. Jag tänker på er varje dag. Nu sjunger vi tillsammans för hemlösa som fäller tårar. Någon dag blir det bättre, jag svär. Jag ska kämpa för oss båda. Det här går ut till dig min vän, som ligger ensam där ute igen. Kärlek och respekt till dig min vän, jag du är lika värd som alla är. Det här går ut till dig min vän, som ligger ensam där ute igen. Kärlek och respekt till dig min vän, för du är lika värd som alla är. Folk dör på gatan, man ser sin vän lida. Och sen snackar folk om att det finns rättvisa. Ingen bryr sig om de andra, politiken äger världen utan att någon fattar.
Inga öppnar sina ögon även fast de vet mer. Vill de fortsätta höra skiten på tv? Hemlösa i hela världen, jag kämpar för att få mat. De får inte sova på gatan och inte stanna kvar. De lever på gammal bröd, finns ju inget annat val. De är helt ensamma, har ingen annan kvar. Det finns en lösning och det här måste ta slut. Hålen och myt när alla kollar surt. Finns inga svar men jag fortsätter att leta. Jag håller mina ord och ska fortsätta att kämpa. Det är nog inte för sent att kämpa. Alla ska hålla fred. Tänd ett ljus för dem där ute, låt det aldrig brinna kämpa. Ner. Den här går ut till dig min vän, som ligger ensam där ute igen. Kärlek och respekt till dig min vän, för du är lika värd som alla är. Den här går ut till dig min vän, som ligger ensam där ute igen. Kärlek och respekt till dig min vän, för du är lika värd som alla är. Kärlek och respekt till alla som ligger där ute i kylan.